Som plågar från första sekund till sets vi ska sova. Folk dömer utan att fråga. Folk nyter händer åt ovan. Skådan i deras närmsta lovar ord som sårar. Jag är inte här för att bikta er, men fick jag er att sitta ner. En stund betyder det världen för dem som annars blickar ner. Jag höjer rösten för dem som inte finns som er. För det är samma sak, hycklare, du en paragrafryttare. Folk brukar säga till oss andra att vi aldrig kommer bli något. Att vi hela livet kommer dra en nitlott. Men du flinar åt oss andra när vi knegar på något skitjobb. Rata vad du ser. Så varför kollar du en sitåt? Det är dags att tänka om. Det finns två sorters människor i världen. Jag är en av dem. Skillnaden på oss och er. Vi är de som ser. När folk går ner behöver hjälp. Ni ingen orkar mer. Ni ingen orkar mer. Så skillnaden på oss och er. Alldeles för många som jagar sina drömmar men aldrig lyckas fånga dem. Ser du omkring, det här vi bor. Ser du omkring.